Hej och välkommen till dagens video. Tack för att ni tittade och att det var så många som kollade i gårdagens video. Jag tänker att vi fortsätter med lite Planet Zoo idag. Och idag tror jag att vi ska sätta in elefanter. Ja. Jag tror att det ska finnas elefanter som lever i Afrika. Då har vi elefanter här. De är sårbara, så vi ska kolla. De är väldigt stor. 2000 och vatten och grejer. Grad 4, 2 meter. Då är frågan vad vi ska sätta. Men jag kommer pausa där medan vi bygger väg. Nu ska jag köra lite mindre. Det är inte 2000. Hur kanske vi göra? Det är ungefär 2000 tror jag, det visar sig. Och vad var det mer det stod? Vatten. Vi skulle behöva ha en hona till. Men som sagt, de är lite dyra för tillfället. Vi kanske får vänta tills vi får in mer pengar. Grad 4.
där kan man ha något kanske litet djur eller någonting. Meter. Hoppas det räcker. Det är för att vi kunde sätta dit vatten för att elefanterna behöver vatten. Där får man typ sätta någonting för den så att de inte märker eller ser den. Det ser lite snett ut och så. Men det här är typ det enklaste sättet. Så borde det inte vara så
så farligt. Kan man sätta dit den. Någonting sånt där. Och då kan man också ha en djurhytte här. Dit. Och ett forskningsrum. Och sista som man kan sätta dit är personalrum. På de här ställena så kan man ju faktiskt sätta dit fönster. Och då ska vi faktiskt börja med att fixa vattnet. Då kommer vi börja med här bygger man vatten. Jag skulle vilja ha lite djupare.
Det tar oftast lång tid när man ska hålla på med vatten och sånt. Så att de kan gå ner i vattnet. Får man hoppas att det här vattnet räcker. Nu har jag fått dit och så måste jag se så att vattnet är rent och det ser ut som det. Samtidigt ser det ut som att den här har ingen ström. Det måste vi fixa. Då ska den ha vatten från två håll. Så det är bra tycker jag. Men då startar vi spelet här. Och sätter in våra elefanter. Och jag håller fortfarande på och koll på om det kommer med några lämpliga elefanter. Och som ni alla vet har jag fixat en Discord som jag kommer lämna i beskrivningen. Verkar vi ha fått lite mer insekter. Mycket så här. Ut som att jag har fått lite leopard ungar. Grejer. Kolla här. Bort den där plantan. Okej. Okay. Vi behöver en ny gemsbock. Som vi behöver ha.
se vad det var för djur som hade dött. Det är många som dör nu. Och det är en hane, så vi behöver fixa en ny hane om det finns. Ingen ny hane. Jag vet inte vi gör så mycket åt. Jag får vänta på att det blir en bra hane. Nej. Då behöver jag en ny sån där. Nu kommer vi ha två honor. Nu håller jag på att fixa mest alla djur. Typ alla djur har något de får fortsätta bryda och så. Nu behöver vi en jämtspock och fona. Alla de här är klara. Så då kan vi flytta dem hit till deras inhägnad och se att de trivs med den. Det hoppas jag att de ska göra. Så vi snabbspolar lite nu tills elefanterna kommer. Och självklart så börjar det regna som det oftast gör när man väntar på någonting. Och nu kommer elefanterna. Hoppas det är bra plats för dem. Vi får se. Eller om vi behöver göra större. Vi får se om det är alla tre här inne. Det är på hålet.
man kan ta bort lite vatten eller så kan man ta bort lite av den här vägen och bygga lite till. För att vara på den säkra sidan. För det är vad vi vill. Försöker fixa det snabbt. Man kan också göra på det snabba sättet som jag kan visa. Tar man tag i enan här. Nu kan man flytta. Som ni ser. Och då kommer det gå lite fortare. Och hoppas att de trivs bättre. Och då är det man behöver göra nu, det är att fixa till vägen. Det blir inte så stor väg omkring här. Så. Och trycka på play så kan man se om man tycker att så. Ja, det är i alla fall lite bättre. Och det får fan ganska mycket vatten. Och så. Men här kan man fixa terrängen lite. Nu har jag ganska mycket jord. Jag ser om det är något mer de vill ha. Nu kan man också kolla för att vara säkra att det funkar som det ska. Då ser man att de kommer åt överallt. Om ni ser det här. Och jag tror inte att vi har så mycket saker till elefanterna. Men som du ser, de vill ha väldigt stor den här plats. Sen kanske vi kan sätta där. Så.
Vi har med vattenpool. Man kanske kan sätta där. Och lerbad. Vi sätter två lerbad bredvid varandra. Så där. Så mycket. De vill ha mer matströmrans. De måste ta ut några såna här. Två stycken så. Och lite vatten. Och nu går vi vidare till natur. Som ni ser, de vill inte ha så mycket natur. Afrika så är gräsmatta och öken. Gräsmatta, öken och kontinent Afrika. Så man får ha lite koll. Vad man ska ta för träd. Man kan blanda lite sådana här palmträd. Kan man ju sätta lite sånt här elefantgräs eller vad det heter. Lite snyggt, och så kan man blanda in lite såna här träd. Då tycker jag att det ser väldigt bra ut. Om man flyttar den här, så jag flyttar, kommer flytta lite på. Sätter den där kanske. Då kan man faktiskt använda sån här. Kan man ha sin mat, så kan man ju se det. Och för att man ska kunna se det bättre kan man faktiskt göra så där. Nu kommer man också se det. Men den har ingen ström. Nu får vi fixa lite snabbt. Så. Så nu har den ström. Och nu vill man ju också göra så att man kan lära sig lite om elefanter. Så ser man ut såna här. Lite hur som helst. Så. Och självklart så ser man också ut en sån här, så att vi kan få pengar. Och nu försäkta att det blev ett långt avsnitt och sådär. Men jag tror att det var många som kanske
vill ha elefanter, och på min Discord kommer man kunna skriva vilka djur man vill se. Och så. Och i min Discord kommer man också kunna rösta. Nu ser ni också att den här inte har någon ström. Det är mycket sånt som man får börja med nu. Sätta ström överallt. Och sen det behövs fixas ordning. Självklart så vill man att vi ska flytta den här. För att keeper inte kommer över. Men jag tror att det kanske finns något man kanske kan göra åt. Nu tycker man att de borde kunna gå över. Nu ska vi se om vi försöker hitta elefanterna igen. Nu ser jag att parken blir ganska stor. Så man flyttar på det där trädet. Så får vi se om den där kommer upp, att den inte går undan. Men tack för att ni kollade på dagens avsnitt. Jag hoppas ni gillar. Glöm inte bort att kommentera, gilla, dela och prenumerera på min kanal. Då ses vi i nästa avsnitt. Tack och hej, då hörs vi.